Teckenspråk är fantastiskt. Vi kommunicerar med varandra genom teckenspråk. Men man kan också, vadå? Jo, man kan leka med teckenspråk på en massa olika sätt. Till exempel handformer, 1-10 eller visual vernacular. Visual vernacular, vad är det? Vi visar. Då ska man kolla på detaljer, till exempel hur saker rör på sig. Kolla här nu. Och vi kan säga att mitt huvud är bollen, så här. Jag måste kolla på pennorna i detalj. Den här pennan. Då kan jag teckna så här. Och den här pennan. Nej, vi ser att den inte är helt rund. Den har kanter. Så vi kan inte teckna samma sak. Då får man teckna så här istället. Alltså då har man kollat på dem i detalj. Nu är det handformer. Du kan välja en handform som du vill leka med. Till exempel med knutna händer. Låt oss skapa en historia med den här handformen. Åka bil. Se på klockan. Skynda. Köra snabbt. Oj, bromsa. Krock. Sönder. Såg du hur jag gjorde den här historien? Prova du också. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, nu är det dags för 1-10. Då kan man skapa en story med hjälp av siffror. Man räknar till 10 eller från 10 till 1. Eller 1-100 också. Nu provar vi 1-10. 1. En person som går. 2. Tittar. 3. Det är svårt. Nej, ni som kollar på Lilla Aktuellt får fundera lite. Men du, kolla. 1, Lilla. 2, Aktuellt. Lilla Aktuellt. 3, wow. Nu har vi börjat. Och ni får försöka fortsätta historien till siffran 10. Lycka till!